Larsson recenserar. Henrik Sahlström har gjort en förnämlig omslagsbild till det här numret. Det föreställer Röda Drakens piraters ledare i konflikt med den till synes överraskad Fantomen. En mystisk röd rök i form av en drake skiljer dem åt. Det är en stämningsfull bild och det röda och det blågråa gör sig bra i kombination i det här fallet. Trilogin om Röda Drakens pirater skapades i det sena 1970-talet och skrevs av Norman Worker och tecknades av Church Bess. Episoderna kom ut i tre separata nummer av Fantomen under 1979. Då var det svartvitt som gällde, men nu är det här första gången som storyn publiceras i färg. Dessa äventyr handlar alltså om Röda Drakens pirater, som är en brottsorganisation som arbetar i huvudsak i Asien. Piraterna leds av prinsessan Sin, om vilken man inte vet så mycket, men det ryktas om att hon tidigare varit dansös och att hon är både klipsk och vacker. Brottsorganisationen pysslar bland annat med prostitution, knark och slavhandel, vilket oroar och irriterar många polismyndigheter i området, som nu bestämt sig för att mötas och göra något åt saken. De lyckas under några månader sätta press på ligan, vilket faktiskt gör prinsessan Sin lite bekymrad. Det får henne att se sig om efter nya så kallade jaktmarker. Sin skickar ut en grupp män under Orkans ledning för att etablera en operationsbas på den afrikanska kontinenten. Det gör Orkan, men hans grupp tar inte direkt den diskreta och enkla vägen. De går i land på bengalisk kust och tar stammen Wambi som gisslan. Gruppen anser sig behöva deras by som bas. Detta undgår naturligtvis inte Fantomen, som rycker ut för att ordna till situationen. Detta blir sålunda det första mötet mellan Fantomen och Röda Drakens pirater. Och fler möten kommer att följa innan deras eskalerande konflikt till slut är över. Prinsessan Sin visar sig vara fullt kapabel att använda både våld och list för att besegra sin nya nemesis. Inte förvånande blir till slut även Diana inblandad i den här intrigen. Det förekommer en del nakenhet i berättelsen. Prinsessan Sin är nämligen inte blyg att klä av sig inför Fantomen. Tänka sig. De tre äventyren om Röda Drakens pirater utgör en trevlig story. Den har i och för sig en del logiska luckor här och där, men den rör sig åtminstone framåt i ett gott tempo. Bäst teckningar är som vanligt utmärkta och den pålagda färgen fungerar även den helt okej. En kan reflektera över att Röda Drakens pirater har stora likheter med de mer bekanta Singpiraterna. I slutet av 70-talet hade i och för sig Sing gjort sin comeback i den skandinaviska Fantomen-tidningen, men bara i några enstaka äventyr, vilket kanske var en anledning till att introducera en liknande brottslig organisation i serien. Den enda riktigt synbara skillnaden mellan Sing och Röda Drakens pirater är ju hur deras ledare ter sig. En ung, vacker kvinna i motsats till en gammal gubbe, som Dogai Sing var redan då. Det var ju långt senare som Singpiraterna fick en kvinnlig ledare i form av Sandal Sing. Prinsessan Sing kan absolut ses som en föregångare till henne. Fantomen nummer 22-23 är ett härligt nummer med en sammanhängande och bra berättelse om den röda drakens pirater. Den känns väldigt klassisk både i sitt upplägg och utförande och är en underhållande läsning. Det här är ett av de bättre numren i år, tycker jag. Tack för att du har lyssnat. Titta gärna på en annan recension eller prenumerera på min kanal. Ha en fortsatt bra dag.